Hej, jag heter Maria Mossberg. Jag är läkare med specifikt barninfektionsläkare. Idag är lördagen den 11 april. Det här avsnittet handlar om den svenska strategin. Varför behöver man en strategi till ett utbrott? Jo, det är ju oftast för att sjukdomen den orsakar är väldigt allvarlig och ger stor sjuklighet eller dödlighet. Och beroende på hur sjukdomen ter sig, om den är akut eller kronisk och de symptom den ger, så har man lite olika strategier. I början när man fann människor i Sverige som hade covid-19 så var det enstaka personer och man försökte då med smittskyddslagen ta hjälp av smittspårning och hitta de här personerna, isolera dem, behandla dem och se till att sjukdomen inte spred sig mer. Var det folk som hade varit utsatta för covid-19 i andra länder så lät man dem vara i självkarantän för att man inte skulle få spridning i Sverige. Tyvärr så blev det så att man började få fall som inte hade varit utomlands och inte hade träffat någon som hade varit utomlands, och då förstod man att det fanns en allmän spridning i Sverige. Man kunde alltså inte längre tro att man skulle kunna isolera de fallen och få bort infektionen från Sverige, utan det fanns en allmän spridning. Den nya strategin är då att man förväntar sig att många blir sjuka. Och när man förväntar sig att många blir sjuka så är sjukvården en begränsande faktor. Man vill inte att alla blir sjuka på en enda gång så att det blir en jättepik, för då hinner sjukvården inte med. Utan man vill ha en lång sjukdomsperiod som är en flack sjukdomsperiod så att alla kan få den bästa sjukvård när de blir sjuka. Då ska jag tala om mer specifikt vad strategin innebär. Den svenska strategin baseras på att var och en i Sverige har ett ansvar att förhindra spridning av covid-19. Den kan ni hitta på Folkhälsomyndighetens hemsida. Grunden till den svenska strategin är, förutom eget ansvar som alla individer som bor i Sverige har, så är det också att man ska hålla god hygien eller försöka minska smittspridningen genom framförallt handhygien. Och då kan man fråga sig, en sån simpel åtgärd som att tvätta händerna, skulle det hjälpa mot en sån här sjukdom? Vi kan då jämföra med våra vanliga sjukdomar som vi har varje år. Då finns det ett virus som heter RS-virus som kan bli allvarlig hos äldre men också hos yngre barn under 6 månader. Och speciellt om man har några riskfaktorer som för tidigt född, hjärtproblem eller annat. Då kan vi se att årets kurva från Folkhälsomyndigheten och antalet smittade i Sverige kan man se att den har redan börjat peka kraftigt neråt. Och det är mycket tidigare än vad det normalt gör och har gjort andra år. Detta talar för att vi är duktiga på att tvätta händerna, vilket minskar smittspridningen. Och det torde det då göra även med covid-19. Andra åtgärder som då har gjorts är att man ska stanna hemma när man är sjuk. Och det ser vi ju på sjukhuset att det är väldigt många som är borta på grund av att de har förkylningssymptom eller de har symptom som skulle kunna vara covid-relaterade. Men eftersom vi inte testar personal i nuläget så är det svårt att veta om det är ett annat förkylningsvirus eller om det faktiskt är covid-19. Man har då också valt att det inte ska finnas några sammankomster över 50 personer. Tidigare var det lagt på 500 personer, men man valde att dra ner till 50 personer. Sedan ska man också hålla avstånd till varandra, och det gäller ju i matkön såväl som på bussen om man nu ska ta kollektivtrafik och när man träffar andra människor ute. Sedan rekommenderar Folkhälsomyndigheten också att man inte ska ha något onödigt resande, och det gäller i kollektivtrafiken att man verkligen funderar om man behöver göra den resan, men det gäller även nationella resor. Om man då tittar på de här olika åldrarna. Här har jag ritat upp olika åldrar från 0 till 100 plus år, och då kan man se att, precis som jag beskrivit tidigare, att barn har ju en väldigt låg risk för att drabbas av allvarlig sjukdom av covid-19. Oftast drabbas man inte allvarligt upp till 70 års ålder, men har man riskfaktorer så är det större risk. Och man kan säga så att med ökande ålder så ökar risken. Så det är en mellanrisk däremellan. Och sen den högsta risken är de 70 år och äldre, och ännu större risk är det om man har riskfaktorer. Och då har man valt att ge olika rekommendationer för olika åldrar. Vad det gäller barnen så har förskola och grundskola öppet, medan gymnasiet har hemundervisning.
Många länder har valt att stänga sina skolor. 862 miljoner barn i 107 länder går inte i skolan just nu. Och det är 50% av alla barn som går i skolan i världen. Häromdagen kom det ut en studie som tittar på massa andra studier gällande skolstängningar. Vad det gäller covid-19 så finns det ju någon enstaka studie från Kina. Men annars vad det gäller skolstängningar så är det studier från influensaepidemier som har varit kraftiga. Där man oftast då i de länder där man stänger så stänger man tidigt i förloppet och då ser man att man avstannar smittspridningen. Och det är ju för att barn drabbas av influensa och man tror att barn är en del av smittspridningen i influensa. Samma bevis på att det skulle vara så finns inte på covid-19. I England så har då ett forskarteam gjort så att man har tagit data från Kina på hur det har spridit sig och så och tagit in det i en modell de har gjort för att se vilken påverkan har skolstängning med smittspridning. Och då kan man se att det skulle minska dödsfallen i covid-19 på 2-4%. Alltså de som dör, det är oftast de över 70 år, att det skulle minska med 2-4% när skolorna stängs. Och i dessa sammanhang så är det inte speciellt mycket, utan författarna beskriver också att det är viktigt att inte bara ha skolstängning om man väljer att ha den modellen, utan att man har god handhygien och att man har social distansering för att smittspridningen ska ha god effekt. Det man måste tänka på när skolorna stänger är att personal inom sjukvården och andra samhällsviktiga funktioner kommer behöva vara hemma med sina barn. Och jag som förälder måste ta hand om mitt barn. Min 8-åring eller 4-åring kan inte vara själv hemma, utan då måste jag vara hemma och ta hand om mitt barn. Det som då hände i Italien, som var väldigt olyckligt när skolorna stängde, det var att när folk som jag med samhällsviktiga funktioner var tvungna att arbeta när barnen skulle vara hemma, det var att man bad sina föräldrar komma och passa barnen. Och föräldrarna som då är uppe i åren kan då ha riskfaktorer och är de som faktiskt drabbas allvarligt av covid-19. Detta innebar att det var väldigt många som blev svårt sjuka och till och med dog. Detta var en effekt av skolstängningarna. Sen ska vi komma ihåg att alla barn har det inte bra. Det finns ganska många barn som är fattiga i Sverige, även om man inte talar så mycket om det. Likaså finns det barn som bor under gräsliga förhållanden hemma, där skolan är deras enda ställe där de har en fredad zon. Vissa barn är skolmaten den enda måltid de får under dagen. Det är också en anledning till att det är bra att skolorna är öppna. Sammanfattningsvis så tycker jag att det är väldigt bra att skolorna har varit öppna. Och detta relaterar ju till hur smittspridningen blir, och jag kan också se att skulle det bli en otrolig smittspridning så är det ju ett alternativ att stänga ner skolorna. Men vi är inte där nu. Om man då tittar på de 70 år och äldre eller de yngre men med riskfaktorer, vad är det då man ska tänka på? Folkhälsomyndigheten har gett ut en skrift som heter Du som är 70 år eller äldre, begränsa dina nära kontakter. Vad innebär det då? Att man ska stanna hemma så mycket som möjligt, undvika åka kollektivtrafiken, undvika handla butiker, affärer, ta hjälp av anhöriga eller grannar för att handla mat eller uträtta ärenden. Ut och gå och motionera, men inte där det finns en massa människor. Den har jag lagt till, den fanns inte i skriften, men den har man pratat om. Och den är också viktig, för det är viktigt att man motionerar och rör på sig. Men där är det jätteviktigt att man inte är där det finns mycket människor. Och här ser jag att på Lidl så har man öppnat 2 dagar i veckan, en timme tidigare för riskgrupper för att de ska kunna handla. Det som gäller vuxna människor i arbetsför ålder, det är att man ska försöka arbeta hemifrån om det går. Och då ska man veta att oftast de jobb som går att arbeta hemifrån, gör att det blir en social segregering. För att de flesta lågavlönade jobb går inte att arbeta hemifrån, utan de måste man vara på plats. Vilket gör att de människorna blir oftast mer utsatta än de som har jobb där man faktiskt kan vara hemma. Anledningen att jag tar upp detta är för att jag arbetar mycket med utsatta personer, och att för mig är det tydligt att det finns många strukturella orsaker till
att saker blir som de blir. Och detta är ju en av dem. Det är svårt att veta hur man ska komma åt det, men det är viktigt att vara medveten om att det är på detta sättet. Det finns vissa saker som i den svenska modellen inte har ändrats från hur det normalt sett är. Det är ju att både gym och idrottsanläggningar är öppna. Även om man rekommenderar att man inte ska ha samlingar mer än där det finns 50 personer. Därför är ju de flesta tävlingar och så kupper och annat inställda. Anledningen att man har de här anläggningarna och gymmen öppna är ju för folkhälsan. Att det är otroligt viktigt att man rör på sig, att man är aktiv och att man har speciellt barn och ungdomar faktiskt har en sysselsättning. Så det är faktiskt också ganska bra att det är öppet. Likaså är ju affärer, shoppingcentrum, restauranger och kaféer öppna. Och där finns ju en risk med detta, för där kan det vara väldigt mycket människor. Varje dag när jag cyklar hem från jobbet så ser jag på Grand Hotel att uteserveringen är ganska full. Och jag tycker nog inte att det är riktigt 2 meter mellan alla bord och så. Och där tycker jag att man ska vara noggrannare som restaurang. Att se till att det finns avstånd mellan borden. För att det är det som man från Folkhälsomyndigheten rekommenderar. Och det är det vad jag tycker kan vara rimligt. Jag tycker inte det är rimligt att det är en helt full uteservering. Och sen är det viktigt att tänka på, speciellt om man är äldre, att man inte går i ett shoppingcenter där det finns massa människor. Vi brukar ju inte rekommendera i vanliga fall, när det inte finns risk för covid-19, att nyblivna föräldrar går i shoppingcenter med sitt nyfödda barn. Att man är där en dag därför att det finns risk att man kan smittas av till exempel vad jag har pratat om tidigare, det här RS-viruset och andra virus. Och därför rekommenderar man ju heller inte att man som riskperson går i shoppingcenter en dag där det kan vara ganska många människor. Dessa åtgärder som är bestämda är ju utifrån dagsläget. Och vi har ju successivt, vi började ju med 500 personer kunde samlas tillsammans och sen gick vi ner till 50. Och de här rekommendationerna är ju dynamiska. Och skulle det vara att det blir en otrolig smittspridning så kommer man att rekommendera att man har mer restriktioner. Och det är ju för att man vill att vi inom sjukvården ska hinna med. Man måste säga att vi inom sjukvården har arbetat otroligt mycket och jag är så imponerad över alla insatser som har gjorts. Vi har ju i normala fall en viss kapacitet. Och här gäller det intensivvårdsplatser men även vanliga vårdplatser. Och tittar man på den här bilden här så ser man att, precis som jag talade om tidigare, vi vill ju kunna ha inte en sån hög kurva utan vi vill ha en lite flackare kurva och den kommer då bli lite längre. Vi tror ju att de flesta kommer drabbas av covid-19 men att då gäller det att sjukvården hinner med så att vi kan ta hand om varenda person som blir sjuk för att man ska få så bra vård som möjligt. Är det så att alla blir sjuka på en gång då kommer sjukvården inte klara av att ta hand om alla. Så om man tittar på bilden så ser man här då att vi har en kapacitet. Om vi pratar om intensivvårdsplatser så fanns det i Sverige tidigare 500 stycken intensivvårdsplatser ungefär. Och det har nästan dubblerats, eller inte riktigt, men nästan dubblerats att man har ökat den kapaciteten. Likaså vad det gäller vanliga vårdplatser så har jag hört på många ställen där olika vårdavdelningar har startat just för att kunna ha covid-19-patienter för att det behövs så många extra vårdplatser. Och denna kapaciteten har då sjukvården bidragit med. Folk arbetar otroligt mycket. Jag vet folk som jobbar 12 timmars pass för att detta ska gå igenom. Vi har många kollegor som är sjuka, som man tar dubbelpass. Man jobbar på ett sätt som jag inte tidigare har sett. Och det är för att man vill hjälpa befolkningen för att få den allra bästa vård man kan tänka sig. Så det måste jag säga att jag är väldigt stolt över alla mina kollegor som jobbar inom sjukvården. Sen är det ju så att nu börjar det ju bli varmare och många virus, när det blir varmare så är det inte lika stor spridning av dem. Men som ni vet så covid-19 känner vi ju inte till så många månader och därför är det svårt att veta om det viruset beter sig som många andra virus att det då blir mindre spridning i samhället. Vilket gör att man då kan se färre fall och då färre allvarliga fall också. Det som också är viktigt att veta är att det finns en sån här sentinellövervakning av det här viruset. Sentinell betyder spejare på engelska. Och egentligen brukar den här sentinellövervakningen vara på
framförallt influensa. Och det betyder då att det finns vissa vårdcentraler som har åtagit sig att testa vissa personer som kommer in med förkylningssymptom och så kollar man då automatiskt om de har en viss sjukdom, som då influensa. Nu har man även gjort så att man kollar om de har covid-19. Och när man har gjort det här så kan man se då att antalet positiva ökade från 7% vecka 13 till 14% vecka 14. Detta är från den här Folkhälsomyndighetens dagliga presskonferens den 9 april. Och det visar också stora regionala skillnader, där i Stockholm så var det 35% av de som testades som var positiva för covid-19. Uppsala var det 37% positiva, medan i Skåne och Västra Götaland var det bara 4% som var positiva. Detta innebär ju att man tror eller tänker att det finns större spridning i Stockholm och Uppsala än vad det finns i Skåne. Det har man ju också sett, för att fler intensivvårdsplatser har ju också använts i Stockholm och Uppsala än vad det har gjorts i Skåne. Sen finns det också en ganska ny studie från Tyskland, från Heinsberg distrikt som var epicentrum i Tyskland, där man har provtagit en hel by och där man såg att 15% var immuna. Då tittar man på antikroppar. Alltså när man har haft en sjukdom och man har genomgått den, så kommer man sedan bilda antikroppar och då kan man se om man är immun mot sjukdomen, och då tittar man efter de antikropparna. Alltså inte efter själva viruset utan efter antikroppar. Och då såg man då att i den byn så var 15% immuna, och det var 3 gånger så många som vad man trodde var immuna. Vilket innebär att när man då räknar om dödligheten av covid-19 i Tyskland så kan man se att de har kunnat sänka den. För att då säger man nu att 0,37% dödlighet i Tyskland, och det är mycket lägre än vad som tidigare beskrivits. Det är ju lite av ett problem det här att vi inte testar alla. För att då får vi bara testning av de som läggs in på sjukhus, de som är sjuka så de behöver läggas in. Och det talar ju inte alls om hur många som finns i samhället och har varit sjuka. Man talar ju nu att man skulle utöka testningen, och det är ju ett önskemål som alla har. Flockimmunitet är något som har diskuterats mycket i media, och jag har fått en del frågor på vad det är för någonting. Flockimmunitet är någonting man använder sig av framförallt vid vaccinationer, till exempel mässling. Nu för tiden så sprids ju inte mässling i samhället, utan man vaccinerar folk, och genom att ha en hög vaccinationstäckning så får man flockimmunitet. För alla kan inte få ett mässlingvaccin, så de som inte får mässlingvaccin kan då i sin tur ändå vara skyddade, för att mässling kommer inte sprida sig i samhället. Och därför är det extra farligt i de områdena där man inte riktigt vaccinerar sina barn, för där finns det risk att det sprids, så att det då kan bli en större spridning av sjukdomen. Men det är en parentes gällande vaccinationer. Och tänker vi då här flockimmunitet, om vi tar mässling som exempel, så är det då att mässling brukar en person som har mässling brukar sprida det till 12-18 personer, för mässling är luftburet, så den sprider det till 12-18 personer. Kikhosta i sin tur brukar en person sprida det till ungefär 5,5 personer. Så. När man har gjort beräkningar på smittspridningen vad gäller covid-19 så tror man att det är ungefär 3. Det vill säga att en person som har covid-19 brukar i snitt sprida det till 3 personer. Och detta kallas för R0, det är en siffra på smittspridning. Och utifrån den siffran kan man då göra beräkningar på hur många procent av samhället som behöver vara immuna mot covid-19 för att flockimmunitet ska finnas. Och då de beräkningarna man har gjort, så behöver 60-70% av samhället vara immun mot covid-19. Alltså antingen har man då vaccinerat 60-70% av populationen, eller så har de varit sjuka och sen blivit friska så att de är immuna mot det. Och då på så sätt kan man då skydda de som inte har blivit sjuka och är i riskgruppen. Detta har ju blivit lite kritiserat och sagt att man kan ju inte bara förlita sig på flockimmunitet. Nej, men detta är väl kanske en av de sakerna som kommer göra att covid-19 begränsas. Och det man då tänker nu är väl att man skyddar riskpopulationen, och därför är det viktigt att man som riskperson skyddar sig själv framförallt. Och sen när tillräckligt många har blivit sjuka, de som inte blir speciellt sjuka, sen så kan sjukdomen begränsas.
Så sammanfattningsvis kan man säga är att om man tittar tillbaka på bilden med den höga piken och att man ska hålla sig inom det som sjukvården klarar av att tillhandahålla sjukvård i. Alltså, vi har x antal sängar för vanliga patienter och x antal intensivvårdsplatser. Vi vill inte fler än de antalet personer blir sjuka så att vi klarar av att ta hand om dem. Blir fler sjuka så blir vården inte så bra. Så att det kommer bli en lång sjukdomsperiod men inte så många sjuka samtidigt. Det är därför man har begränsningar. Ser man att det blir mer än vad vi klarar av, då kommer fler begränsningar komma. Man får kanske träffa som i Tyskland bara 2 personer. Det skulle kunna vara så att man stänger skolorna om det blir för hög peak. Men vi är absolut inte där nu. Och detta följs ju noggrant av Folkhälsomyndigheten. Det är svårt att veta var i kurvan vi är. Visar det sig att den håller på att plana ut så kan det till och med vara så att vissa restriktioner släpps. Så att detta kommer följas noggrant och det är viktigt att hålla balans. Och det handlar om vad vi inom sjukvården klarar av. Och just nu är läget under kontroll men ansträngt. Vad det gäller munskydden så är de vanligaste munskydd stänkskydd eftersom det är dropp- och kontaktsmitta. Så att det är att någon inte nyser, alltså att det inte stänker upp virus på en om någon nyser eller att man skulle ta i det och ta på sig själv och på så sätt smitta sig. Och då har vi inom sjukvården 2 olika munskydd. Det här är stänkskyddet som man använder i vanliga fall när man går in till patienterna som har covid-19. I de flesta fall. Och sen i intensivvårdssituationer så använder man ett sånt här skydd som är ett extra förstärkt skydd som har ett andningsfilter kan man säga för att man då i de situationer när patienten har en slang i halsen då blir det väldigt mycket smittspridning i luften i de situationerna. Då behöver man det här extra skyddet. Det är ofta de här skydden som man ser människor ha på sig och de här skydden, det är viktigt på vilket sätt man sätter på sig dem. Och de här skydden brukar vi säga håller ungefär 1 timme. Och är det så att jag har satt på mig det här skyddet så är det ju viktigt att jag inte håller på att pilla på det. Att jag inte tar på massa andra saker och tar på det. Att jag inte tar av det och sätter på det igen. För då kan jag smitta mig själv. Och det är oftast det som är problem om man går med skydd hela dagen. Att man faktiskt, skydden blir kontaminerade så man faktiskt andas in de partiklarna man vill undvika. Att man själv smittar sig. Och det är också en utmaning vi har inom sjukvården att vi använder skyddsutrustningen på rätt sätt och att vi tar av oss den utan att smitta oss själva. De här skydden är skydd som jag använder när jag undervisar folk i sjukvården om vilka skydd som finns och hur vi ska använda dem. Så att då har jag fått tillfälle att använda dem även här hos er. Det finns ju som i USA har jag hört talas om att man funderar på om man skulle säga att alla skulle ha på sig munskydd. Och då är det ju viktigt att tänka på det jag sa innan att man inte ska smitta munskyddet. För då kan man faktiskt, kan det vara värre än om man inte har ett munskydd. Det allra bästa är ju att man har god handhygien och god hygien. Allt det vi har diskuterat, att man nyser i armvecken, att man tvättar sina händer innan man äter, att man inte rör sig i ansiktet och så. Då blir det väldigt, väldigt bra och då tycker jag inte man behöver ett munskydd. Anledningen till att man gör de här åtgärderna som vi har diskuterat här, den svenska strategin, är att man vill minska smittspridningen. Men det finns ju en baksida på allt det här och det är också viktigt att ta i beaktning och det är väldigt, väldigt viktigt att tänka på helheten. En av de större baksidorna är ekonomin. Att när företag stänger och verksamheter dras ner blir människor permitterade och förlorar jobbet. Och detta innebär både en personlig och en nationell katastrof för länder. Och detta ges då också påverkan globalt. Många tror inte längre att det är frågan om att vi rör oss ner i en lågkonjunktur, utan hur djup och långvarig den kommer bli. En annan konsekvens utav covid-19-infektionen är ju psykisk ohälsa på grund av oro över vad detta innebär. Man kanske är jätteorolig att man själv ska bli drabbad eller att en närstående ska bli drabbad och bli allvarligt sjuk eller dö. På 1177 så kan du läsa om hur du hanterar din oro och rädsla om det är så att du känner att du skulle ha det.
Utlandsresor rekommenderas ej från UD och det kan man se rekommendationerna på Folkhälsomyndigheternas sida. Vad som gäller. De här nuvarande rekommendationerna gäller till den 15 juni 2020 så det är lika bra att boka av alla resor som är innan den 15 juni 2020. Och i sommar tror jag nog det är bäst att stanna i Sverige för säkerhetens skull. Sen är det också så vad det gäller familjen när man har lockdown. Det har vi ju inte riktigt haft i Sverige på det sättet. Det är klart att man umgås mer i familjerna men framförallt är det i de länder där man säger att man ska hålla sig inomhus. Så finns det då personer som har relationer som är destruktiva, där det förekommer misshandel. Och där har man sett i många länder att det har varit en markant ökning. I Frankrike har det varit mer än 30% ökning utav kvinnomisshandel framförallt. Och detta gäller också barn när man bor i en familj där det finns sådana relationer så far man väldigt, väldigt illa. Och det är inte alltid att barnen kan tala om det. Och är de då inlåsta allihopa i samma lägenhet eller hus så blir det en väldigt svår situation. Det är en hemsk konsekvens av att man stänger ner ett samhälle. Vilket man i Sverige inte har gjort i den omfattningen men i en viss mån. Och därför är det otroligt viktigt att om man ska stänga ner ett samhälle att det är så kort tid som möjligt för att det blir en otrolig påverkan både för individen, för samhället i smått och i stort och även en global påverkan. Sen är det också så att folk orkar inte vara helt isolerade en längre tid utan det gäller att man håller det en kort tid för att det ska kunna vara så effektivt som möjligt och att alla håller den nivå av restriktioner som man har valt i landet. Nu kan man ju se att man både i Spanien och i andra länder funderar på att öppna upp och att man ska ta bort vissa av de restriktionerna som är satta och framförallt då är det ekonomiska orsaker till det hela för man ser att ekonomin i landet finns risk för att den skulle kollapsa. Då sammanfattningsvis så kan man ju säga att vi har då den här bilden på kurvorna då vi ser att vi inte vill ha en hög kurva där alla blir sjuka samtidigt för att sjukvården ska hinna med att vi vill ha en flack, lång kurva. Och beroende på hur kurvan ser ut och den kapacitet som vi inom sjukvården har så kommer man att tillföra rekommendationer på restriktioner till medborgarna. Sen är det också viktigt då det här med skolstängningen, vilket jag tycker är väldigt bra att skolorna öppnar för barn och ungdomar i förskola och låg-, mellan- och högstadie. Det är ju också det att många av barnen har inte så mycket symptom och har man inte så mycket symptom så hostar man inte och hostar man inte då det är en dropp och kontaktsmitta så är det mindre risk att man smittar. Det är dock viktigt att barn och ungdomar förstår vikten av vad de kan göra, att de ska försöka undvika att ta sig i ansiktet, att de ska tvätta händerna innan måltid och tvätta händerna regelbundet och att de då inte ska träffa några äldre personer. En sak som jag tycker är väldigt bra, som har gjorts väldigt bra under den här pandemin är att politikerna har skött det politiska. Och man har låtit Folkhälsomyndigheten, sjukvården, Socialstyrelsen med flera sköta själva epidemin och de åtgärder som ska vidtas vid den här epidemin. Det är väldigt sällan som politiker lämnar det till experterna utan när det blir ett kristillstånd i samhället så tar de över och då agerar man på fruktan och gör saker som kanske inte är bäst för landet. Detta tycker jag har sett i många länder där man knappt efter haft några fall har stängt ner hela landet. Vilket jag inte tror är bra för landet av många olika anledningar. Så en stor eloge vill jag ge till Folkhälsomyndigheten och alla de aktörer som har arbetat med dem. Det här var allt för mig idag. Gillar ni det ni hör får ni gärna lov att dela det här avsnittet. Har ni frågor, kommentarer med mera så får ni gärna skriva i kommentarsfältet. Jag försöker svara på alla frågor. Jag skulle också vilja tacka dem som har hjälpt mig att göra det här avsnittet, Aisha och Hippo, som har filmat och redigerat det här. Nästa avsnitt ska vi tala lite mer om andra länders folkhälsostrategi. Då var det allt för mig. Tack så mycket!